53-åriga Lisa Nilsson är idag en av landets mest kända sångerskor. Hon har varit med i Så mycket bättre två gånger 2015 och 2020. Sångerskan är fortfarande en av de mest anlitade i branschen. Därför gäller det att ta tillvara på fritiden mellan alla jobb. Nyligen lade Lisa ut en semesterbild från sitt sommarhus i skärgården. Där syns en osminkad Lisa njuta av sommarlovet med sina döttrar. Så här ser en fri och lycklig kvinna ut, bara så ni vet, skriver hon i ett inlägg på Instagram. Hennes följare uppskattar verkligen att hon vågar bjuda på sig själv och att hon vågar visa sig utan smink och lite svettig. Hon går med andra ord rakt emot de befintliga skönhetsideal som råder för kvinnor idag. Särskilt på social medier brukar det handla om att visa upp en fasad. Du är klok, du är rolig och det där är en vansinnigt fin bild på dig, skriver programledaren Pernilla månsson kolt Även flera artistkollegor stämmer in i hyllningskören. fi skriver Nanne Grönvall. Beauty skriver Sonja Aldén. Även Pernilla Wahlgren skickar tre hjärtan. Sen finns det mer okända följare som gärna skickar peppande ord. Härligt fri! Heja Lisa, du är en sund förebild, kommenterar någon. Tack för att du ger oss din underbara sång och vad du står för. Så fin du är både utan och med smink, konstaterar en annan.